sådana här långtradare från Älvsjö till byta i Farstrand till buss och sen buss till Farsta. Så får du med mig. Den kommer inte än. Den ska komma om en minut, men den har försenat tydligen. Det blir 3 minuter plötsligt. Det är konstigt. Men... det är märkligt. Ja, kan jag filma till kartoffeln igen. Här går till Märsta. Och här går till Osvart. Gud, så en minut precis. Så nu fan äta. Alltså det står en minut, det står precis 4 minuter. Jag har med förseningar. Där kommer det en minut mot Nynäshamn. Så får vi se hur långt det tar för mig att åka från härifrån till Nynäshamn. Nej, till Farstastrand. Nu kommer jag upp pendeltågen här. Så tar jag mig till Farstastrand. Därifrån byter jag buss till buss. Så ska vi se hur långt det tar. Så vilka bussar står inne, om det var 181 som står inne, eller 183 som står inne i Farstastrand. Nu ska vi se, nu kommer bussen, så många, så kommer jag inte gå här mot Nynäshamn. Vi ska längst bak ska vi vara, så att vi ska till Älvfarnasrand. Så här kommer jag. Ska jag filma en sak? Så här åker jag tåget mot Nynäshamn. Av i Farstastrand och byter till buss. Det är tåget som går sådär, går till Märsta. Här kan man också, eller kan man också till Uppsala också. För att öppna, tryck på dörrknappen när den lyser grönt. Där har vi. To open the door, please press the door button when lit green. Där. Nu regnar det ute. Nu har vi pratat till Farstastrand. Nu kommer vi byta till buss.
Farsta, Farsta strand. Byte till tunnelbanans gröna linje. Jaha, så vi byter till buss. 300 eller 833. Vi ser som går först av de bussarna. Ja, så fortsätter vi här. Jag kommer fara till strand. Jag ska ta pentåget förut till Älvsjö. Men den ska gå om 13 minuter. Så därför tar jag. Går jag. Gick jag ta till bussen. Här har vi Farsta och tunnelbanan på bussen. Det regnar. Ja, det är bara lite dugg. Oj, nu springer vi till bussen. Regnar det. Sippon! Kommer vi ta snart till bussen. 17 minuter. Min mamma har varit i mål med mig och såg till att jag fick upp en låg kant. Jag var säker på det. Jag ringde den upp. Men det är en totalt fortsättning. Pianokanten var en bäddröv. Hon tog bort all min kärlek och musik. Hon satt och käkade ostmacka och pratade i telefon med en ung. Medan jag packade mig fram i mitt kärlek. Jag bad mamma att få slippa. Jag är inte. Jag är inte.
Ja, nu går vi. Jag har fastit uppe. Jag vet inte om det regnar. Det här. Nu har jag tagit min bussen till Säpplegatan. Därför går jag till Farsta. Här har vi Hästhagsskolan. De har precis byggt ny och renoverat. Härifrån kan man också gå till Farsta. Så, nu har vi kommit till Farsta snart. Jag tänkte ta 188-3an, men den ska gå ganska lång tid. Vänta, måste bara se på sig. Den går in i centrumet. Och då ser jag att den utanför, så att jag ska visa sen när jag kommer närmare Farsta. Så här stannar den där, och det är bara gå under tunneln. Slipp man över gatan. Och här har vi Farsta. 0,3 km. Så nu har vi kommit till Farsta. Jag har slutat min film här. Hoppas ni har haft det bra. Nu är min färd från Farsta till Älvsjö. Till Högdalen, gående till Älvsjö. Och sen från Älvsjö till pendeltåget till Farsta strand. Och sen till Farsta igen. Så nu är tillbaka där jag började. Det är viktigt, det är utsynet som upp. Tror vi på det klockan, prenumerera på min kanal. Ta hand om det och vad som är för sannet. Så ses vi i nästa film. Ha bra till dess, hej!